Bönsyrsor älskar att äta sin mat levande. Varför lägga tid på att döda sitt byte när man kan käka det direkt? Bönsyrsor är nämligen otroligt starka. Om det får tag på ett byte är det sällan bytet lyckas ta sig loss. Bönsyrsor äter inte bara mindre insekter. Det kan även äta reptiler som bönsyrsan håller fast utan problem och äter dem levande. Tryck på följ om du vill se fler videos på bönsyrsor.